den i den där jävla fönstret. Många du fick. Mm, tack. Men vi vet ju. Mm, eftersom att de inte dog till den här gången vi har så. Och en är där borta. Ja, han är... Men vad fan? Good work, comrades. Get ready for the next round. Fick du ingen frag, Tony? Nej. Fan, då är det. Defend the objective. Det ska jag komma ihåg. Ska kalla dig för sopan på Search and Destroy. Nu jävlar. Tack. Ja men jävla rasist. Ja, där var du. Ja. Klart att det var du. Klart att du inte var jag. Tittar väl in i huset och kampen och sniper. Nej, han plantar. Han plantar. Nej, det gör han inte. Jag plantar. Plantan är ju sämre plantan. Tack. Kan de inte gå där nu? Jag kommer dö om jag siktar mig till höger. Kom igen nu. Så fan. Inte för att klaga, man. Men vadå? Varför får jag ingen med min jävla? Ja, de sitter alltså och kampar. Visste du inte det? Nej! Good work, comrades. Get ready for the next round. Half time. Du kunde ha skjutit javelin in i huset. Ja, det kunde du. Destroy the objective. Vart ska jag skjuta min javelin nu då? Där sköt jag. Nej, fick ingen. Alltså, vad fan? Måste fan kampa på det här, alltså. Jävlar, nu kommer de in i byggnaden. Nu springer jag och tar de två sista. Och det är han. En kvar. Ingen aning. Här sitter väl och kampar i tunnan. Eller den där runda bollhuset. Nej. Oh my god. Game winning. Oh, Marcus.